är Hiba. Hon är biblioteksguide på Biskopsgårdens bibliotek. Och nu ska hon läsa för er ur En sten i hjärtat av Anneli Drevsen. Boken handlar om Åke som bor på äldreboendet Himmelsbro. När vi kommer in i handlingen har Rafael precis börjat läsa högt ur lokaltidningen. Han läser en kontaktannons för de äldre. Rafael tar upp tidningen igen. Här är en liten längre annons, säger han. Lyssna på den här. Gammal ensam gubbe dricker rödvin varje dag och sover länge på morgonen. Mitt hår är av silver och mitt hjärta av guld. Kvinnan i mitt liv heter Madame och är mycket pratsam. Papegoja är hon också. Nu söker jag mannen i mitt liv, eller det som är kvar av det. Cancer har kommit för att stanna. Längtar efter en varm hand, en vänlig blick, en kiss som varar in i döden. När Rafael har läst klart börjar alla skratta, alla utom Åke. Något kniper till i hans hjärta. Han tänker på mannen med cancer och papegoja. Han ser honom i sin fantasi. Mannens hand ligger där på sängkanten och längtar. Thank you.